God morgon allesammans. Hur dränkta är ni? Va? Vilket regn. Ja, jag hoppas att ni fått komma in i lugn och ro och kan ta lite kaffe och tinar upp och torkar upp helt enkelt. Varmt välkomna till det här seminariet som SYSAV arrangerar. Vi ska prata om hur vi klarar av att fixa till en cirkulär ekonomi. I cirkulära ekonomin så cirkulerar ju allting. Vi återskapar nya material, vi återskapar nya varor, vi upcyclar, redesignar och gör helt enkelt nytt av produkter som kanske tidigare betraktats som avfall. Jag som ska prata och leda detta seminariet heter Katarina Rolfsdotter Jansson. Jag jobbar som moderator och föreläsare inom hållbar utveckling. Har gjort det ganska länge och är hemskt glad att vara här. I den cirkulära ekonomin så är det så också att vi behöver hitta slutkunder för de produkter som vi återskapar. Och det ska vi prata lite grann om här idag. Det är viktiga frågor. Alla delar i kretsloppet måste ju hänga ihop för att få just den cirkulära ekonomin att fungera. Alldeles först nu, innan vi börjar med ett panelsamtal, så ska jag bjuda upp vd för SYSAV, Peter Engström. Välkommen fram, Peter. Tack så mycket. Kliv upp här. Du har blivit lite blöt också. Yeah. Ja, jag ser det. Men jag tror att vi kan ha ett vettigt samtal trots att du har blöta fötter. Vi får prova. Eller hur? Tårt på fötterna ska man ha ju. Yeah. Ja, det känns ju alltid bättre. Mm. Det, vi har pratat om cirkulär ekonomi i många år nu ju. Mm. Men liksom, vad finns det utifrån SYSAVs horisont som säger att det verkligen kommer att lossna och börja fungera mer nu? Mm. Ja, så man kan börja med att se var är vi, och ett sätt att svara på det är att titta på siffror, och vi kan konstatera att det vi har sett de sista åren är att vi ser en ökad andel materialåtervinning i avfallssystemet, och vi ser också, om än svagt, en tendens till att det också börjar komma lite mindre avfall från hushållen räknat per person än tidigare. Och det vill vi se som de här små tecknena på att någonting börjar hända. Vi börjar se en förändring. Det är ofta de små förändringarna man ser tecknen som leder till det stora. Så att, jag tycker det känns att, och det är ju handlingar som det handlar om. Och, sen, och konkret i flödena. Och det andra handlar ju mer om alla initiativ som tas. Alltså EUs nya direktiv för cirkulär ekonomi har ju slått igenom. Alltså det tas otroligt mycket initiativ runt om oss just nu. Och det bubblar liksom på alla håll. Och det jag kan roa mig med att fundera på ibland är, ja, händer det för mycket, och hur liksom säkrar vi att det kommer ut en bra resultat av det, eller springer vi på för mycket bollar och är för lite samordnade? Det är en fråga, för alla vill, och det är ju grunden, en rätt så bra startpunkt tycker jag. Om du tittar på SYSAVs roll i det cirkulära samhället, så har du skett lite förändringar, det måste man väl säga, under de senaste perioderna. Ja, det har du gjort. Alltså, tittar man på oss traditionellt så är vi en händertagare som tar emot avfall, försöker göra det bästa av det och ge tillbaka resurser till samhället i form av både produkter och det som inte går att återvinna som material och produkter, det återvinner vi som energi och för tillbaka. Men när vi nu tittar framåt så har vi också slått an en vision som vi har för oss, där vi säger att vi vill bidra till att skapa världens mest hållbara region för denna och kommande generationer. Och det låter lite pompöst och ambitiöst, men för oss är det rätt mycket allvar faktiskt att göra det. Ambitionerna. Ja. Och då tänker jag så här att där är ju nyckelordet väldigt mycket samverkan. Alltså när vi säger att vi vill bidra till, vi säger inte att vi klarar det här på egen hand. Det handlar om att göra tillsammans, hitta rätt partners och så. Va? Och i vårt fall, nere i vår region i södra Skåne, hitta bra initiativ tillsammans med andra. Ställa våra anläggningar och kompetenser som resurser in i bra samarbeten framåt. Så. Och, ja, jag tror också att vi som kommunalt ägt bolag kan gå lite längre, ta ett lite mer långtgående ansvar. Vi har inte samma tuffa lönsamhetskrav, samma avkastningskrav som privata aktörer har. Utan jag tror att vi med den ägarbilden har lite bättre förutsättningar att visa vägen framåt och gärna tillsammans med andra. Det låter bra tycker jag. Utmärkt. Du ska stanna kvar. Ja. Vi ska bjuda upp lite prominenta gäster här. Vi börjar med Ola Altroff, Sustainable Innovation. Ola, du kom alldeles in springande precis. Du är också ganska så blöt, men du är jättevälkommen. Hej, kliv fram här. Sen har vi Mattias Gollman, har kommit precis. Hej Mattias, du kommer direkt från SVT-studio. Sminkad och snygg. Sminkad och snygg, men vad härligt Mattias. Välkommen fram, välkommen. Nima Sayadaj, varsågod. Hallå.
Välkommen fram. Och sen har vi Johanna Georgi, ansvarig hållbarhetsfrågor från Tillväxtverket. Välkommen. Vi har kliver in lite åt sidan här så får vi plats allihopa kring borden. Och kom gärna hela vägen fram så vi känner att ni liksom är lite med här vid, längst fram i kanten. Så, står ni bra? Jajamän. Fint, jättebra. Och jag tänkte att nu har du börjat prata, Peter. Och jag skulle vilja be er alla en lite kort presentation hur ni arbetar med hållbarhetsfrågor. Så vi börjar med Johanna, och nu tänker jag specifikt såklart med vinkel på den cirkulära ekonomin. Ja, vi började väl för drygt ett år sedan, eller vi har ju tittat på det med cirkulär ekonomi i flera år. Och varit lite som de flesta tror jag, lite så här, men hur ska det här, vad är det offentligas roll? Hur ska vi faktiskt som myndighet kunna gå in i detta? Och sen så i de underlag och utredningar som kom allt eftersom tid så nämndes det ju ofta dessa cirkulära affärsmodeller som skulle stödjas. Det liksom var nyckeln till den cirkulära ekonomin. Men det var aldrig definierat vad de cirkulära affärsmodellerna egentligen var för någonting. Så att vi för ett år sedan så tog vi initiativet till att vi fick låna Resolve-modellen från Ellen MacArthur Foundation. Just för på något vis, okej, med den här kan vi ha en grund för, det finns flera olika sätt med det här, men då kan vi en grund för, kan vi ha det här som ett samtal med andra aktörer, till exempel med Ola i utredningen och så vidare, att kunna säga att det här är cirkulära affärsmodeller, det här är strategier för företag att bli mer cirkulära, vad ska hända i företagen, då kan vi utveckla mer incitament och åtgärder för hur det ska, vi kan stötta det också. Så det har vi jobbat ganska mycket med senaste året. Tydligt och bra. Tack så mycket för den presentationen. Nima, du är forskare och samhällsdebattör, kan man väl säga? Just det, Och jag tror när jag blev inbjuden till panelen var det nog fokus att jag skulle tala om företagandets roll och liksom delningsekonomin. Vilket är lite vid sidan. Men ni har ju tur för jag är materialvetare. I grunden, och jag menar, det är min bakgrund. Och det första forskningsprojektet jag publicerade var ju om bioetanol och, som är liksom... Jag antar att det är ganska nära vad ni faktiskt jobbar med. Är ju det här svarta guldet som inte är bioetanol men kanske en mer effektivt sätt faktiskt att jobba med. Att använda liksom det som är restprodukt till att skapa värme och så. Så ja, den bakgrunden har jag. Tack så mycket, Nima. Mattias Goldman, utsett till Sveriges mest hållbarhetsmäktigaste. Något sånt, förra året, ja. På Fores tankesmedjan som jag har glädjen att leda kan man säga att vi jobbar med cirkulär ekonomi på tre sätt. För det första när vi samarbetar med näringsliv och kommuner och intresseorganisationer så försöker vi visa upp best practice inom cirkulär ekonomi. Så bland annat hade vi en studieresa till Danmark där vi visade upp olika exempel i Kalundborg och Köpenhamn på hur man jobbar cirkulärt. För det andra så, inte minst med bakgrund av Olas utredning, så försöker vi hitta de ekonomiska incitamenten för att påskynda omställningen till cirkulärt. Och vår senaste rapport på Fores handlar om hur man gynnar bilpooler till exempel. Och för det tredje, när man besöker vår lilla tankesmedja nu med dessutom filialer runt om i landet, så ska man märka att det här är en plats som tänker hållbarhet och cirkulärt i varenda pinal vi har. Utmärkt. Tack Mattias. Ola, din utredning känner ju säkert alla i rummet till. Vill du berätta lite mer om ditt arbete? Ja, jag har känslor som har jobbat med frågor kring cirkularitet och resurseffektivitet hela mitt liv på olika sätt. Jag var ung sakkunnig en gång i Bildt-regeringen, den fulla koalitionsregeringen, när Sverige fick producentansvar och de kretsloppssamhället pratade vi om då. När Sverige hade ordförandeskapet i EU så hade vi faktiskt eco-efficient economy som ett tema för ordförandeskapet, som är en del av rötterna till det här, det som nu är EU-direktiv och resource efficiency, fått lite andra namn. Sen har jag jobbat med det på olika sätt i näringslivet och idag som rådgivare, men fick möjligheten, privilegiet ska jag säga, att göra en utredning nu åt den här regeringen om styrmedel för cirkulär ekonomi, precis, som vi levererade i mars. Som ju egentligen, utredningsdirektiven handlade egentligen om att titta på hinder och incitament för att öka användningen och ökande nyttjagraden av konsumentprodukter. Det vill säga, det är en ganska liten del av den cirkulära ekonomin och innan det överhuvudtaget blir avfall och sys av andra aktörer kommer in. Och det gjorde vi. Men så såg vi också på något sätt behovet av att ta ett större grepp, försöka beskriva en samlad bild av vad är cirkulär ekonomi och hur ska alla aktörer medverka. Och vi la en del förslag som regeringen kanske egentligen inte bad om, men som vi såg var viktiga i hur vi kan jobba mer strategiskt och framåt. Ja. Utmärkt. Jag läste i en, om jag stannar kvar här hos dig, ganska nyligen en intervju där du sa att de svenska företagen riskerar att bli omsprungna om de inte växlar upp i sitt cirkulära tänk.
Kan du utveckla det lite? Ja, om det är samma artikel jag tänker på, så den fick lite konstig rubrik. Det var som att jag hade kommentar om det, hela deras hållbarhetsarbete. Det var inte poängen. Men däremot det du säger, att, och det har att göra med för det första det jag sa, att Sverige som land tycker jag inte jobbar tillräckligt strategiskt med kopplingen konkurrenskraft och resurseffektivitet och cirkularitet. Och med företagen då, som del i det, många är naturligtvis väldigt duktiga. Så, men vi lever i ett konstigt land med 10 miljoner invånare på jättemycket biomassa, rent vatten, stora ytor. Vi har, vilket gör att den här, även om vi just nu har lite problem med färskvatten faktiskt i Sydsverige, men den här resursutmaningen är inte alls så in på huden för oss som den är i många av de stora tillväxtekonomierna. Och det är där som svenska företag ska vara konkurrenskraftiga och leverera de resurseffektiva lösningarna i framtiden. Så jag är rädd att vi diskuterar om vi ska gå före eller inte i miljöpolitiken, kallar vi det. Men jag är rädd att vi tvärtom kanske är lite sömniga därför att vi inte har det innovationstrycket som finns på i andra delar av världen. Att Mattias nickar är inte förvånad ett dugg. Vad säger Johanna? Jag kan tänka så här, cirkulär ekonomi, det är frågan också om, det är ju inget nytt egentligen, och det är väl det man återkommer till. Och egentligen är det väl egentligen bara en smarthet eller en klokhet i att jobba mer resurseffektivt. Och det är väl också när man säger cirkulär ekonomi så kan man ofta byta ut det mot resurseffektivt också. Det finns rent, om man pratar om konkurrenskraft, så är det liksom en vettighet i det. Sen är det frågan vilket tryck det finns på att bli mer cirkulär. Det är sånt som vi sitter och funderar på. Vad är egentligen, vad är intresset för ett företag att bli cirkulär? Att det måste finnas någon typ av kickback i så fall. Och det där måste man ju hitta. Alltså vi kan ju prata om, när vi nu till exempel går ut och säger okej, det här är strategier för företag att bli mer. Och det är så här, är det verkligen säljarna säger att de ska bli mer cirkulära, eller är det någonting annat vi är ute efter egentligen? Och vi pratar ganska mycket om att det kanske inte är cirkulariteten och det värdet som egentligen är säljaren, utan det är frågan om att det som driver mycket av det här, när vi tittar på de affärsmodeller som kommer nu, så kanske 5 av 6 drivs egentligen av digitaliseringen. Och de insatser vi har haft inom digitalisering, där har vi sett företag anamma mer cirkulära affärsmodeller utifrån att de ser möjligheten att göra det, för att det är smart och det är mer effektivt för deras, för hur de ska skapa ett värde för sig själva och för kunden. Så att det är det här som man liksom lite, som vi kan sitta och tveka lite på, vad är det vi säljer in cirkulär ekonomi som egentligen. Tack. Mattias, när vi hade kontakt här om dagen så pratade du lite grann om det här med att det finns så många begrepp som du gärna ville prata lite grann om, de olika begreppen, och kanske att det är viktigt att förtydliga vad är vad egentligen. Ja, eller nu är det mycket prat om cirkulär ekonomi och delande eller delningsekonomi, och ibland så ses de där som två olika saker. Men utredningen om cirkulär ekonomi tog upp bilpoolsfrågan som för mig är en typisk delande fråga. Det pratas om biobaserad ekonomi som något annat, men vi måste ju få ihop alla de här begreppen. Och nästan väl så spännande som själva klimat- och hållbarhetsnyttan i detta är när man ser en tydlig affärsnytta. Det jag märker att de som vi mycket snackar om cirkulär, möter om cirkulär ekonomi, de lyfter fram klimatdelen förstås, men de lyfter också fram att gud vad spännande att när man inte bara säljer en produkt och sen är affären slut, utan säljer en produkt och sen ska ha tillbaka den, då har man en långsiktig kundrelation på ett helt annat sätt. Man kommer mycket närmare kunden. Och det tror jag är en väldigt nyckel här, att hittar vi inte affärsnyttan i dessa begrepp så blir de ännu en hype och sen är det över om ett par år. Vi pratar om något annat om ett par år här på Almedalen. Affärsnyttan är ju en väldigt stark drivkraft såklart. Nima, om man tittar på tillväxt och cirkularitet, vad säger du då? Ja, så jag tror att man ska ju vara lite försiktig när man, vad menar med cirkularitet. Jag menar, ett enkelt exempel, jag är ju doktor i polymerteknik, plaster alltså, det är ju viktigt så här, miljöfrågan. Och i många fall kan man ju, åtminstone i teorin då, övergå till plaster som man kan bränna upp, och så bränner de upp och blir liksom byggstenarna i växter. Alltså de är koldioxid och vatten, och inte koldioxid som ger växthuseffekten, går tillbaka då in i växter som blir ny plast. Det är ju en cirkularitet, för att det är en produkt som det räcker att bränna upp, man kanske får värme av det, som går i jordens cirkulära kretslopp utan problem. Ja, men det där är ju cirkularitet. Du kan kasta bort din produkt, bara bränna upp den i en kommunal bolag, och den cirkulerar som den är tänkt att göra. Å andra sidan, jag tror många företag som talar om cirkulär ekonomin egentligen talar om att bygga lite mer varande produkter. Kläder som man kanske har strategin att behålla länge, använda mycket. Så jag tror att det där är liksom vad man lägger in för värden i det. Och det är alltid en bra fråga om det här ger mer tillväxt. Jag skulle säga, kan man få konsumenter att efterfråga det här?
För det är ju som människor levde väldigt länge, att man inte köpte kläder för en säsong, utan man köpte dem långsiktigt. Mm. Och man reparerade dem. Och det är liksom, jag tror mycket av det här handlar om att få kunden att använda sig kundnyttan i långvariga produkter. Om det är tillväxt en intressant fråga, men om kunderna köper det, då är det det de efterfrågar. Och när det gäller material, ja, ha material som är enkla att återvinna. Så att de går in i jordens cirkulära ekonomi. Och det är väl vare sig mer eller mindre tillväxt, däremot mycket mer hållbart miljömässigt. Och då kan ju svenska företag, om man lyckas sälja de här produkterna, faktiskt få tillväxt genom att bättre nå till världsmarknaden. Några reflektioner? Johanna? Jag tänker egentligen om det blir mer eller mindre tillväxt, det kan vara en fråga. Men egentligen så ändrar det ju formen för hur tillväxten sker. Alltså istället för att vi säljer produkter så säljer vi mer funktionsbaserade varor, kan man säga då. Så den frågan liksom, om det blir mer eller mindre, det kan man ju diskutera. Men egentligen är liksom formen eller liksom kvaliteten i tillväxten, tillväxtekonomin som man diskuterar här. Sen kan man ha en fråga om själva tillväxten i sig, men det tror jag ligger utanför det här. Sen tror jag precis som Nima säger, just det här med att skapa värdet för kunden. Och jag tror att det är där den absoluta utmaningen egentligen ligger många gånger. För det finns för företag, och du nämnde kläder till exempel. Och där kan man gå från att allt från de som... behovet att verkligen känna vem är din kund och vad är ditt kundsegment. Det kan vara från att du har den här hypersnabba modet som du egentligen bara har en klädnad som du tar och sen slänger du den. Men den är gjord på ett sätt som att den ska liksom direkt ner och kunna då återföras biologiskt så. Eller de här kläderna som du ska ha under längre tid. Du kanske till och med kan dela med dig. Och sen finns det också att du ska inte cirkulera. Ja, jag har kläder med mig. Det var inte anpassat till det här vädret, kan jag säga. Alltså jag hoppas på kvällen att jag ska få stassa om här. För att göra en poäng av det hela. Men sen har vi det här att vi pratar cirkulärt. Man får intryck att allting ska cirkulera i all evighet. Så är det ju inte heller. Utan vissa grejer ska ut ur kretsloppet. För att det finns bättre material, det finns bättre varor, mer energieffektiva varor och så vidare. Så att det där också, man kan lätt, jag håller helt med, man kan lätt gå lite fel, man tänker cirkulärt, att det blir väldigt mycket fråga om att återvinna och återanvända. Ibland är inte det optimala. Mm. Tack Johanna. Mattias? Det cirkulära ekonomitänket är ju inte isolerat från omvärlden. Nej. Utan vi kommer till Almedalen med att vi precis har tagit med 7 partier av 8 möjliga i ryggen världens tuffaste klimatlag. Ganska nyligen fick vi, och Trump visade att det håller, detta Parisavtal som slår fast 2-gradersmålet. Och där kan vi då uppnå på 2 sätt. Vi kan försaka och späka oss till det målet. Det är rätt få som vill globalt sett. Eller kan vi bli smartare i vår resurshantering och sluta kretsloppen och bli cirkulära? Så det, alltså alternativet är ju inte att vi fortsätter med dagens linjära, utan alternativet är att förklara dessa mål som jag så oerhört bred enighet om. Vi måste bli cirkulära eller vi måste försaka oss. Och den andra delen som är så attraktiv med det cirkulära är att när man lyfter fram dessa väldigt tuffa klimatmål, så finns det ju vissa yrkesgrupper och kategorier av människor som känner sig väldigt hotade. Tycker att, vänta här nu, inte min arbetsplats hotad här om vi inte längre ska konsumera till exempel. Och då är ju svaret på deras oro att det är klart att vi kan fortsätta använda en väldigt massa produkter, bara vi använder dem mycket smartare och se till att de inte har ett end of life utan en början på en ny cirkel. Mm. Tack. Om man pratar möjlighet att cirkulera längre, är det så att vi behöver titta på nya material? Och titta på Peter, för du är ju liksom i processen där du faktiskt har en översyn av vad du får in. Ja, alltså vi tar ju hand om arvet också, kan man ju säga. Va? Mm. Alltså, vi har ett 100-årigt arv i samhällskroppen med inbyggda farliga material och giftiga material som vi behöver ta hand om. Mm. Och det är ju en resa vi har, att fortsätta göra det på ett kvalitativt och tryggt sätt. Och samtidigt så ser vi ju precis att det är de nya materialen som är framtiden. Alltså vi är ju en av de som återvinner energi, och diskussionen om plaster i avfallsbränslet är ju alltid närvarande på något sätt. Och vi är ju de första som stöttar via vårt utvecklingsbolag initiativ i att hitta biogena plaster istället och sätt att ta hand om de här plasterna som inte är attraktiva eller fasa ut dem. Och där är ju en jätteutmaning, tycker jag, att vara på plastsidan. Alltså, det är ju ett så här brett ämne. Liksom. Och det var en artikel igår i Aktuell Hållbarhet, ja, det var det. Om plast. Mm. Jag var nästan ledsen, jag inte fick skriva på den jag också. Men jag tyckte den var bra, kan jag säga. Kort sagt. Mm. Några mer reflektioner kring nya material, Ola? Mm. Nej, delvis kan det handla om nya material. Delvis kan det handla om design, hur man använder, inte blandar material som inte sen går att hantera eller på något av de här sätten. Mm. Men jag tänkte på den här bara övergripande bilden. Att alltså problemet är egentligen inte då att resurser tar slut i någon, även om det handlar mer om planetens gröna produktion då eller så, utan men det som ändå gäller på någon slags systemvillkor för hållbarhet, det är att
Vi kan inte bete oss så att vi långsiktigt ökar koncentrationen av främmande ämnen i naturen eller av ämnen från berggrunden. Alltså behöver vi antingen stanna i samhällets kretslopp, men det är klart en del ska stanna i fabriken eller vi ska ta in det på något sätt, eller kunna återföras hållbart, de här biobaserade materialen. Och i den meningen tycker jag att cirkulär ekonomi är en ganska bra intuitiv bild av vad vi behöver göra. Men sen ingår alla de här redskapen, förlänga livslängd, dela saker, man förändrar affärsmodellen så att man säljer funktion istället för produkten. Då får ju företaget intresse att det är långlivat och kan uppgradera. Och det finns en otroligt utrymme för innovation av bra affärer. Och i den långsiktigheten och relationsskapande så kan det också vävas in andra beteendeförändringar som i sin tur kan spela över på annat hållbart beteende. Verkligen, det handlar om så många saker. Det handlar om företagens affärsmodeller, samhällets regelverk, det handlar om vårt nästan liksom hur vi ser på oss själva som ger mig bekräftelse att äga och konsumera. Vi ser i en utredning att i den cirkulära ekonomin är vi på någon mening inte konsumenter längre utan användare på olika sätt. Det är som det, mentala saker i huvudet. Faktiskt, ja. Ja. Tack. Nima först och sen Mattias. Jag tror att det finns en värde av att gå ifrån fina ord till liksom, vad är det väldigt konkret. Så en sak som kring material är att man går till material som är enkelt nedbrytbara. Men då går man ju till kläder eller produkter eller vad man nu har som håller mindre. Mm. För de är ju enkelt nedbrytbara. De har ju fördelen att du kan slänga dem till mina, även om du skulle slänga dem naturen, det ska du inte göra. Då kommer de brytas ner. Mm. Och sen kan du ge dem till ansvarsfulla företag som liksom gör något bra med dem. Mm. Men de är enkla att bryta ner. Men det andra man skulle kunna göra är ju att ha produkter som är hållbara. Det vill säga man går tillbaka till det som var ändå normen i mänskliga samhällen princip alla generationer före oss och kanske generation A. Att man inte masskonsumerar utan man köper en kostym och tänker det här ska hålla länge. Det å andra sidan ofta med dagens teknik är ju inte att man går till enkelt nedbrytbara material. Man går till starka material men man bygger dem så att istället för att köpa 5 kavajer köper en kavaj och underhåller länge. Och där tror jag det skulle vara bra med begrepp att dels prata om det cirkulära, dels om lång livslängd varor. Och i praktiken är det inte samma material till de här två. Mattias först och sen Ola. Tack. Två frågor. Dels ett tanke om detta med nya material. Att jag är i grunden skeptisk till denna hype om nya material. Därför att vi märker på plaståtervinning och väldigt många andra ställen att det är ett bekymmer att det finns otroligt många olika former av plaster till exempel. Och när vi sen säger att ja, men vi ska bli bättre på att använda de växtbaserade materialen, till exempel för kläder, så är de ju inte nya. Utan det som är nytt är framförallt när man hittar nya sätt att förena atomer så att det blir plaster. Och det är en väldig varning där för att det blir svårt att bli cirkulär då. Ett konkret exempel, jag tycker du är rätt ute här, att vi ska gå ner från orden här till vad det konkret innebär. Jag ska vandra till Kebnekaise i sommar. Och då köpte jag ett liggunderlag som är med små rutor så här med luft i. Vilket innebär att om någon av dem punkteras så går man tillbaka och reparerar den. Ja. Och för försäljaren så är det jättevärdefullt. För när jag kommer tillbaka och reparerar den så köper jag förmodligen något annat också. Och dessutom så repareras den då i Sverige till skillnad från en ny som tillverkas i Kina. Så vi flyttar ju jobben mycket närmare oss och får en mycket bättre relation till återförsäljaren som inte bara säljer utan har ett ansvar. Jag tror att det är väldigt attraktivt för stora delar av svensk näringsliv. Tack. Ola? Jag håller med både det här. Det är klart det finns jättemånga såna här strategiska vägval och praktiska och under årtionden framåt när vi ska ställa om. Däremot är det lite så här, å ena sidan cirkulärt som något annat. Då tänker jag att man bara rör till det och gör det och hur ska vi göra? För jag menar, den där jättelånglivade kostymen, det måste ju också förr eller senare någon ta som hand. Antingen har du någon deal med ett ansvarsfullt företag som har ett sätt att göra det och producera nytt. Eller den förbränns på ett sätt och askan kan återföras till naturen och sånt. Men principen är ändå att på något sätt vi måste sluta de här kretsloppen och få det att fungera. Och där är ju längre livslängd ett jätteviktigt redskap i det. Och Johannas, de här olika affärsmodellerna som ni jobbar med också till exempel. Där finns ju det med. Så att bara på något sätt... Om man ska ställa om samhället efter 200 år järntänk och det här är liksom komplexa system, då tror jag det är bra att försöka skapa sig någorlunda enkla bilder av ungefär vart vi är på väg och färdriktningen. Sen finns det 1001 liksom uppdrag för forskare och affärer och exakt hur vi ska göra det och vi själva. Det kommer vi att, och den resan är väldigt spännande. Vill du återkoppla, Nima? Nej, men jag tycker fortfarande det är två olika saker. Okay. Jag menar, det är två olika strategier i praktiken. Så man ska ju gå från fina ord till vad det handlar om.
det här med egentligen en sak som jag tycker är intressant att reflektera hur vi nu tänker väldigt annorlunda med bara några generationer sedan. Det anses ju inte, alltså det finns ju i praktiken då väldigt lite efterfrågan efter saker som kan repareras. Till och med fina, dyra klockor märker man ju att även om det är en dyr klocka så finns ju i många fall inställningen att vi kommer inte reparera den här. Köp en ny modell. Så det finns ju, att jag tror där finns ju en stor bild som bara går tillbaka till hur många tänkte 50-60 år sedan. Eller hur man, jag är född i Iran, hur man tänker där, jag föddes upp i kriget, det var ju folk reparerade saker, det var ju lite ett land med sanktioner och krig. Man vet hur man reparerar saker. Det finns företag som är inriktade på att reparera gamla bilar för att de fungerar väl. Det finns ju inte, eftersom väldigt mycket av konsumtionsmönstret handlar om att köpa nytt istället. Och det där är ju, tror jag, det där kräver ju att man förändrar konsumenternas efterfrågan. Och lite lagstiftning och piska och morötter. Det är lite grann på väg. Jag tänker på hyper-frågeställningen till exempel. Jag tänker att ni kanske har lite frågor kring material och cirkularitet. Är det någon som vill ställa en fråga till panelerna framme? Upp med en hand så kommer jag ut med en handmikrofon. Utmärkt, då smyger jag bak här. Tack så mycket Peter. Du får gärna ställa dig upp och säg vad du heter och var du kommer ifrån. Lägg dig mot hakan så hör vi det bra. Ja, Ingrid Haglind, Skogsindustrierna. Jag har läst din utredning, Ola, och jag tycker du fokuserar mycket, du lyfter det här med digitalisering, bioenergi och delningsekonomi i en del. Men det finns ett mycket, mycket större potential i en bioekonomi i Sverige. Och jag tycker du lite har glömt bort att man faktiskt kan använda förnybara resurser som vi har gått om i Sverige, biobaserade produkter, och främja det på ett mycket bättre sätt i en, det är stor del, har en viktig roll i en cirkulär ekonomi. Tack så mycket. Ola? Nej, det är ju helt sant. Alltså jag är uppvuxen i Piteå. Ja, det låter två det stora, ni hör det, det avslöjar sig. Jag är tröglärd, så det går aldrig ur mig. Med två stora pappersbruk, världsledande byggande i liksom flerfamiljshus i träbyggande. Nu gör de nya generationens biodrivmedel. Det är ju en hel byggd. Jag skulle inte ha funnits utan bioekonomin. Och för mig är det heller inte så att vi pratar igen då. Å ena sidan om bioekonomin, andra sidan det cirkulära. Det är den viktigaste bilden i hela utredningen. Den är den bilden av den cirkulära, där de tekniska materialen stannar i samhället. Och det som jag var inne på. Men de biobaserade, om man gör dem smart. Det finns många frågor där också. Så kan man återföra dem till naturen. Det är en oerhörd tillgång för ett land som Sverige att ha den stora biobasen. Så jag skriver under 100%. Men jag kan ju avslöja att mitt direktiv, den uppdrag jag fick från regeringen, det var att föreslå styrmedel för att öka användningen av konsumentprodukter. Det var far away från bioekonomin. Det var ju ett liksom en extra grej vi tog på oss att beskriva den stora bilden. Så att det är klart att det inte står. Det är många andra grejer som inte står i den här utredningen. Den är inte världen, universum, allting. Men vi försökte, som man säger. Ja, men vi försökte sätta den bilden och en strategi för hur skogsindustrierna och andra tills närmare politiken och forskningen ska kunna jobba med det här strategiskt. Och det är kanske egentligen utredningens viktigaste förslag utöver det som regeringen egentligen bad med. Tack så mycket. Vi har en fråga till och sen ska vi gå över och faktiskt prata lite mer om energi. För det var en snygg övergång vi fick här. Hoppas du är inne på samma tråd kanske. Jag vet inte hur du ser. Ja. Lillemor Lindberg på Innovatum. Jag tänker på det här med ekonomi och så tänker jag fördelarna med att jobba ekonomiskt och kanske få fler gröna arbetstillfällen. Skulle ni kunna ge lite exempel på när ni ser detta hända utifrån vad ni har för erfarenheter? Jag tittar på Johanna direkt. Ja, jag förstod att den frågan skulle hända hos mig. Den känns given. Den här diskussionen är alltid, blir det mer eller mindre jobb? Och det här pratar man även om i digitaliseringen. Blir det mer eller mindre jobb? Och jag brukar känna så här, vi får väl se. Alltså, det är lite så fatalistiskt. Men det vi har sett nu till exempel inom det cirkulära. Och när man kommer till reparationer, återanvändning. Vi pratade med, vi hade Selby med oss här vid ett seminarium för snart ett år sedan. Och de har runt 150 anställda redan som hanterar mycket av deras liksom, strömmar och hanterar den här sorteringen. Och Selby känner alla till? Selby känner ni inte till. Det är ungefär som när ni inte orkar sortera era grejer för att lägga ut dem på Blocket. Då kan ni lägga dem i en blå påse från Selby istället. Kommer de att hämta det, säljer och så får ni 40% eller om det, ni får 60% till och med av priset.
Så att det är liksom en mellanhand. Och det är väl en annan grej i det här också, att cirkulariteten sker inte bara i det egna företaget, utan det sker, alltså det finns mycket affärsmöjligheter i detta, att hitta nya sätt, att hitta de här bitarna där det behövs hjälp och där det behövs extra insatser. Men blir det mer eller mindre jobb? Jag vill faktiskt inte säga om det blir mer eller mindre jobb. Jag tror att den typen av beräkning blir ganska sådär, vi får väl se. Vi får väl se. Mattias, vad säger du? Övergripande är det ganska arbetskraftsintensivt, vilket ju är en positiv signal till en arbetsmarknad. Framförallt reparationerna. Måste vara. Ja, och inte minst inom reparationssektorn så är det yrkesgrupper där vi verkligen har brist. Alltså vi har brist på många typer av mekaniker. Den som skulle vilja lägga om sitt stråtak i Skåne vet att det kan man nästan aldrig göra med inhemsk arbetskraft, utan vi behöver mer folk utifrån. Ska vi vara cirkulära så måste vi också samtidigt sluta upp med detta att hålla dörrarna stängda för folk som ska hit. Det går inte att kombinera de två, tror jag. Mm. Tack Mattias. Ola? Nej, jag är egentligen på samma spår. Alltså på riktigt lång sikt så är det många andra saker som avgör sysselsättning. Och digitaliseringen kommer ju också att... Det är ju den stora grejen. Jämfört med min långa historia där jag började 90-talet, då, så är det ju, vi har helt andra redskap. Och digitaliseringen kommer att styra också den cirkulära ekonomin. Men på kort och medellång sikt så tänker jag som Mattias. För mig är det rätt uppenbart att det är en ekonomi som har med större tjänsteinnehåll. Reparationer, men också... Företag som är Houdini som är i Almedalen, om de istället för att sälja sina dyra jackor bara, eller det de gör ju, de hyr ut dem. De hyr, för det ska jag säga, inte om, utan de gör ju det. Mm. Och det är klart, det är ett större mått av tjänster, och på så är det på en rad av områden. Det kommer styra vår konsumtion från något mindre import av prylar och ganska mycket mer tjänster som konsumeras och produceras här hemma. Så på kort och medellång sikt så är det absolut, skulle jag säga så, att en att gå mot en cirkulär ekonomi är mer tjänstintensiv. Mm. Och där har vi också, som Mattias nosar lite grann på, en möjlighet att också få in personer i arbete som kanske inte har de akademiska utbildningarna, utan som behöver komma in, som får möjlighet att arbeta med reparationer och liknande, eller hur? Exakt. Några av de förslagen i vår utredning som jag tycker kanske är på sätt de mest spännande, som är en litet men en del, tror jag, en större reformering av samhället, som handlar om det är en slags rut- och rotavdrag för reparationer och delning och tjänster kring säljby till exempel. Och man kanske kan räkna om hemresurseffektiviteten, men det är på många sätt ganska svårt. Men det är kopplingen till sysselsättning och integration som gör de där viktiga, skulle jag säga. Och då ska man veta att en del av jobben är otroligt kvalificerade, digitala plattformar och del av hela vår digitala framtid. Men andra är ju sådana som är kvalificerade på andra sätt och inte självklart behöver en akademisk utbildning eller perfekt svenska. Tack. Nima. Det här är lite spekulativt, men det finns alltid en alternativkostnad och så vidare. En sak jag däremot kan säga skulle leda till fler jobb och bra jobb är ju det här om vi skulle bli bättre på skogen. Lägga en massa forskning på att tillverka mer produkter från skog och trä och liknande. Och det kan ju exporteras också. Så det tror jag skulle vara något som ger Sverige tillväxt och kvalificerade jobb och exportintäkter till de delar av Sverige som nu, alltså mer glesbefolkade, inte har det. Den biten, där kan vi se att vi får fler jobb och mer tillväxt. Resten, jag håller med, det är ju lite spekulativt. Och det beror ju nu ganska mycket helt på vad man menar med det här. Om man får mer reparationer, det är klart det ger fler jobb. Men däremot, hur får vi det? Vi ska skifta över lite grann till det som vi började, tack vare talaren här, frågeställaren, energi. Och jag tittar på Peter, ni är ju en del i energiprocessen i ert arbete. Och om man tittar på en liten övergripande fråga kring energiproduktionens del i det cirkulära, hur skulle du se på den? Alltså jag tror den är ju väldigt stor och tung idag. Alltså vi införde ett förbud mot deponi av brännbart organiskt avfall för storleksordningen 15 år sedan. Och det har ju liksom drivit en utveckling i både privata aktörer och kommunala aktörers energiproduktion till väldigt mycket både biobränsle och avfallsbränsle. Och nu finns det rätt så mycket diskussion om lämpligheten i det. Men jag tänker att här finns ganska mycket kvar av avfall som idag deponeras och som behöver tas om hand på det bästa sättet faktiskt är energiåtervinning. Och det försvinner inte på en vecka eller på en månad eller på något år, utan här finns, som jag var inne på, det är ett inbyggt helt samhällskropp full av material som vi behöver ta hand om på bästa sätt. Så att
ur ett energiperspektiv och ett Europaperspektiv, inte minst där vi har så mycket avfall som tas om hand på sämre sätt och inte kan återvinnas med energi som medel heller på ett bättre sätt, så har Sverige en roll att spela, tror jag, i åtminstone 15-20 år framåt, för att också stötta Europa i den utvecklingen som vi har i de cirkulära direktiven. Så att jag känner att det är ganska långsiktigt, så kommer energiutvinningen ha en viktig roll att spela i även i en cirkulär ekonomi, för att ta hand om det som vi inte klarar att ta hand om på annat sätt. Reflektioner från övriga? Mattias? Ofta kan man ju tänka att förnybar energi och cirkulär ekonomi är ungefär samma sak. Alltså att ta tillvara på sol och vind, det känns som att det är ett stort och mycket långsiktigt kretslopp. Men ibland så går de faktiskt i vägen för varann. Till exempel så när EU tänker på cirkulär ekonomi, så säger de åt oss att den där skogen, den får vi inte elda upp och ersätta det fossila med, utan den måste först bli en plywoodskiva. Eller den där frityroljan, den får vi inte använda som biobränsle, utan först måste vi doppa pommes frites i den så att den blir använd frityrolja. Så det här tänket att det ska användas cirkulärt, det är ibland i vägen för den bioekonomi som skogsindustrierna så riktigt pekar på. Ofta hänger de ihop, men ibland så blir det juridiska hinder på vägen. Och då pratar vi kanske en hel del bränsle, om jag inte missförstår frågeställaren. Ola? Ja och nej, igen då. Om vi ska kunna ha en cirkulär ekonomi, så tänker jag, det är klart, då måste ju den kunna drivas med cirkulär energi, om man så vill. Det vill säga förnybar energigrunden eller, och som en del i det här, de här kretsloppen. Och det är två tekniska revolutioner som gör det här nu möjligt på ett annat sätt. Digitalisering som jag nämnt, och den andra att den förnybara energin är konkurrenskraftig, börjar bli på egna meriter från bio, från sol och vind. Det är en fantastisk möjlighet. Men Mattias, jag tycker inte, det, problemet är inte att cirkulär ekonomi och cirkulär eller energi har någon motsättning. Tvärtom ska jag säga, det är ju precis det fantastiska möjligheten som finns. Problemet är att EU-kommissionen tror att man ska kunna administrera fram en cirkulär. Det är ju hål i huvudet där de håller på med, ska jag säga. Okay. Men det är inte, problemet är inte i vare sig den cirkulära energin eller tanken kring de här hållbara kretsloppen, utan sättet att ta sig an det problemet. De har ett gammalt tänk, skulle jag säga. Som man läste en utredning för slarvigt, men det är ändå bakom cirkulär ekonomi. De gömmer sig när de förhindrar den omställningen till bioekonomi. Men vi gör liksom världen helt obegriplig om vi börjar, men det var andra sidan inte. Vi ska bara ha lite cirkulärt i ett hörn och så ska vi ha något annat. Det blir ju... Nej. Men du har rätt. Det är ju ett jättebekymmer för... Och att bioekonomi för oss är så självklart med det hållbara skogsbruket. I Europa är det... Det har man vi förstår en unik inte position. Ja, och vi behöver... Jag tänker till exempel att vi ibland... Vi skulle kunna använda, alla gillar cirkulär. Det är som buzzword nu. Att använda det som ingång också i den diskussionen i Europa för att komma fram bättre. Där det, beskriva hur skogen kan vara en del av det här. Tack för det. Jag tänker... energieffektivisering och koppling till industriell symbios och koppling till det cirkulära. Hur kan vi se att industrin blir mer cirkulär utifrån ett energiperspektiv? Någon som vill hugga på den? Peter? Ja, så jag kan nu starta då. Men alltså, där har vi ju bra initiativ i Skåne, både i Helsingborg och även i Malmö, där vi jobbar med det vi kallar faktiskt urban industriell symbios, för att liksom peka på möjligheterna att få alla de här aktörerna, industriella aktörerna, faktiskt prata med varandra, samverka, hitta de smarta lösningarna när vi tar vara på energiflödena på bästa sätt. Alltså där tror jag är en början på någonting. Det finns goda exempel, bland annat i Norrköping exempelvis, där man har kommit en bra bit i symbiostänket. Och det tror jag är en viktig väg framåt. Och goda exempel finns till exempel i Helsingborg också, Karlenborg, där du var besökt precis med, där man använder restvärme från industrin in i kommunens energisystem. Är det någon som vill ställa frågor kring energi? Nils Borup, centerpartistisk politiker. Välkommen Nils. Så mycket. Ja, så slipper jag dessutom presentera mig själv. Ja. Men det är egentligen både i förhållande till energibiten och i förhållande till det ni pratade om innan med rutavdrag etc. Alltså de skattemodellerna och hela samhällssättet vi har byggt vårt skattesystem på, så funkar de överhuvudtaget för en modern cirkulär ekonomi? För alltså, om vi hela tiden måste hitta rutavdrag etc., är det inte problemet att vi beskattar överhuvudtaget tjänstesektorn för högt, till exempel? Är det samma på energisektorn, tänker jag? Alltså, så att man inte, om det står i vägen för att faktiskt skapa den här utvecklingen, vad måste vi då förändra? Tack. Vem vill svara på den? Svaret är ja.
Svaret ja. Det är ett problem. Vi behöver skatteväxla så att det blir dyrare att förbruka och billigare att reparera eller montera till exempel. Även de här rotavdragen som du nämner är ju till exempel, man kan få rotavdrag för att sätta in undervattensbelysning i sin swimmingpool. Men man kan inte få det för att sätta upp laddstolpar för elbilen eller sätta upp vind- eller solpaneler eller liknande. Så jag tror att vi, både de instrument vi har och hela skattemodellen är dags att ta ett omtag på. Johanna och sen Ola. Förlåt, Nima var det för. Ja, jag tror att det är Nima. Det är Nima, jag pekade fel. Be om ursäkt, Nima. Nej, alltså man måste ju inse, jag tror de flesta inser att rut och sånt har en effekt, men jag menar, skattekylen vi köper känns i högre än man tror. Om du jobbar, betalar arbetsgivaravgift och skatt på arbete och köper något av mig, betalar moms, jag betalar arbetsgivaravgift, skatt på arbete. Det är ju 4/5 som är skatt. Och, men däremot om du jobbar och sen köper någonting så kanske 40%, 50% så här. Så absolut. Ja, framförallt om man, för produkter är mycket lägre skatt på än tjänsten att reparera. Så det är väldigt vettigt att införa någon sorts rutliknande modell för reparation. Det blir bara neutralt. Man gynnar inte den. Man skapar bara en neutralitet. Och man kanske till och med skulle gynna reparationen, gå ännu längre. Det hade ju varit rimligt att egentligen ha lägre skattekyl vid reparation av någonting än vid köp av någonting. Vad säger utredare Altero om detta? Ja, nej, det är ju helt sant. Det är i grunden mycket som snedvrider. Det finns miljökostnader i de här allt material som inte syns i priset. Ovanpå det lägger världens regeringar miljarder dollar i subventioner till de här extraktiva gruvdrift och ohållbart jordbruk och så vidare. Och så i ett land som Sverige där vi har en jämn inkomstfördelning, fair av goda skäl, och så utanpå det något av världens högsta skatt på arbete, så blir den här snedvridningen ännu svårare hos oss faktiskt. Och jag skulle gärna ha lagt med storslagna förslag om generella sänkta skatter på tjänster och sånt, men problemet är att det finns principkonsensus i Sveriges riksdag om principen att sänka skatt på arbete. Men så kommer vi på höja på naturresurser, men de är ju Indien eller Kina och hur. Och skatt vid gränsen, då blir det handels. Och så händer det väldigt lite. Och då tänker jag, då får man börja med såna här partiella reformer. Om man har fått ett utredningsuppdrag i en viss ruta. Jag tror att det kan vara viktigt på många sätt. Det vrider rätt egentligen, som vi säger. Det kanske är precis som... Och sätter fokus på. Ja, exakt. Det är ungefär som rutavdraget, tror jag, ändrat lite av vår syn på hemtjänster. Och vad är ett riktigt jobb. Och det har vuxit med tiden. Så kan såna här reformer också bidra till att hjälpa till där att tänka i nya affärsmodeller och sådär. Tack, Johanna. Ja, jag har ju ändå en tvättmaskin som har hållit en tvätt fången här nu i en vecka. Vi fick precis upp den och det bara hällde ut vatten och grejer och satt och sköljt den för hand. Den tvättmaskinen måste ju repareras. Eller ja, det var inte så himla självklart att den skulle repareras. För vi vet inte om det är värt eller inte. Vi hade inte riktigt klart för oss hur de här repavdragen och det går till heller. Så att visst, man kan titta på repavdragen. Ännu bättre hade det varit om jag hade haft en typ av abonnemangstjänst och bara kunnat ringa nu till, jag ska inte säga något varumärke och så här. Kom hit nu, för nu är det en trasa och imorgon åker jag till Almedalen. Kom hit, reparera och se till att jag kan få mina kläder igen. Nu får jag vänta till 10 juli innan vi kan tvätta kläder igen. Utmärkt. Jag tänker vi ska avrunda. Det är dags för nästa seminarium alldeles strax. Kort reflektion. Bara något ord eller någon mening. Vad ni främst vill fokusera på framåt kring cirkulariteten utifrån ert perspektiv. Vad ni själva kommer att ta vidare och jobba vidare med. Peter? Ja. Ja, det är ju en enkel fråga, en lite svår att svara på kanske, men, yeah. Men jag tror, alltså, det jag ibland slås av det är att alltså, det ofta blir Kofis annonsbrusar som ska lösa mycket, det vill säga någon annan. Liksom, och jag tror nyckelordet heter väldigt mycket att hitta samarbetsmodeller och samverkan, och det blir lite klisché över det, men jag tror för oss som aktör så handlar det väldigt mycket om att kunna stötta och skapa förutsättningar för de här lokala och gärna mindre entreprenörerna som vill satsa på exempelvis då reparationer, underhåll och funktionslösningar och sådana här saker. Det tror jag är, där kan vi bidra kraftigt med våra resurser. Tack, Johanna. Å ena sidan är det information ut till företagen. Helt enkelt, vad är det här? Vad är intresset i detta? Det andra är, tror jag, hur offentliga insatser kommer till stånd också. De fokuserar ganska mycket idag på affärsutveckling i det enskilda bolaget. När det kommer till cirkulär ekonomi är väldigt mycket från att hitta samarbeten och hitta de här bitarna som att man utvecklar affärsmodellen med andra. Det är inte så att man blir cirkulär själv. Man kanske behöver en selfie för att sköta återhantering. Lite svårt att vara helt cirkulär. Så den typen av insatser skulle jag vilja se att man kan fixa från offentlig sida också. Det gör man inte idag. Tack, Lima.
Jag tror det är väldigt viktigt att om man ska få det här bli storskaligt på riktigt, att företag mer tar sig an den här affärsmodellen. Mm. Så du har ett abonnemang på kylskåp, så att företaget får liksom naturligt i sin generella affärsstrategi, ja, men vi reparerar våra produkter, eller vi tar in den gamla modellen, så byter vi ut den nya modellen. Jag menar, ta en mobiltelefon. Mm. De skulle kunna tänka att vi behåller samma skal, vi bara byter ut komponenterna. Men det kräver ju liksom att konsumenter och företag går mot det. Och så är det ju inte nu. Nej. Men det skulle ju skapa en mycket större liksom effektivitet och rutin kring det. Och företagen skulle ju tjäna på det, för de skulle ju behålla det som kund. Sådär. Men där har vi inte kommit. Teoretiskt skulle vi kunna komma dit. Tack. Mattias? Jag slås av hur snabbt vi avancerat i frågan om cirkulär ekonomi. När vi pratade om det på fjolårets Almedalen, då var det resurseffektivitet och klimatnytta. Nu är det så självklart, så vi lägger det åt sidan och går direkt på hur skaffar man affärsnyttan för företagen, få en bättre kundrelation. Och hur skapar man kundnyttan, få sin tvätt fixa lite tidigare än 10 juli. Så att det går väldigt snabbt på ett håll, vilket jag tycker är väldigt skönt. Och det är viktigt att faktiskt påminna sig själv om att det händer saker. Eller yes. Hur? Mycket viktigt. Tack Mattias. Ola? Ja, jag vill gärna fortsätta att bidra till den här, det som Johanna pratade om, att få fler aktörer, se de här kopplingarna man kan göra, företag och politiken naturligtvis, men inte minst regioner och kommuner och så, att man kan vara en tror jag, som en del i sina utvecklingsstrategier och så. Där, på den nivån kan många av de här kopplingarna hända, och jag tror att det är också en viktig aktör i detta. Tack så mycket. Ni ska få en present som handlar faktiskt om både cirkularitet och verkstad. Och det är faktiskt främst verkstad kanske i köket. Det här är jättefina förkläden som är gjorda av återvunnet material. Det syns att de har tagit fram dem såklart. Och det är Stadsmissionens gren som heter Remake som har gjort dem. Specially for you. Och då kan ni göra verkstad med förhoppningsvis hållbar matlagning. Tack så mycket Nima. Tack så mycket Johanna. Tack så mycket. Så Peter. Ja, den är till dig. Är den till mig? Tänka sig. Vad härligt. Tusen tack för att ni kom. Tack för att ni lyssnade. Och så jobbar vi vidare helt enkelt. Tack. Tack så mycket.